Här blir påsktjuven tagen på bar gärning. De härliga färgerna på påskriset verkade frestande för den lilla ekorren i Listerby utanför Ronneby. Björn Zachrisson fick snabbt upp kameran och filmade hur ekorren gång på gång klättrar upp i riset för att driva med sig så mycket som möjligt av pyntet. Ibland blev ekorren allt för ivrig och ramlade helt enkelt ner. Men den lät sig inte nedslås av något bakslag utan klättrade raskt upp igen. Efter ungefär 7 minuter var ekorren klar och av de omkring 25 fjädrarna som från början piggade upp riset var bara ett fåtal kvar.